Åh, usch vad läskig. Georg, jag har målat ett födelsedagskort. Gissa vad jag har målat för något. Det kan inte Georg. Jag hade tänkt att jag skulle måla en blomma. Georg tycker inte alls om blommor. Men till slut så målade jag en... dinosaur. Det var en jättefin teckning, Greta. Ja, jag är väldigt bra på att måla. Nu ska vi åka till ett speciellt ställe för att fira Georgs födelsedag. Jippi! Kom igen! Vart ska vi åka? Du ska få se. Så familjen ger sig av för att fira Georgs födelsedag. Ska vi gå på någon cirkus? Nej, men det är något minst lika kul. Ska vi gå på bio? Nej, något roligare. Men då vet jag inte. Vart ska de någonstans? Vi är framme. Familjen har kommit fram till museet. Varför åkte vi till museet? Kom nu, så får du se. Vad är det som kan vara roligt för Georg här? Georg, vad tycker du bäst om i hela vida världen? Dinosaur! Oh, dinosaurier! Georgs specialpresent är ett besök i museets dinosaurierum. Dumma gamla dinosaurier igen! Dinosaur! Du ska inte vara rädd, Georg. Det är inte någon riktig dinosaurie. Det är bara en robot. Titta, jag ställer mig på krysset och... Kan vi leka där uppe nu? Ja, vi leker klutsig. Jag frågade Leo. Leo säger, jag vill gärna klä ut mig. Bra, kom då Leo. Greta och Lena leker klä ut sig. Greta klär ut sig till fe. Du får önska dig en sak. Jag önskar att jag är drottning Lena. Och Leo lejon får vara narren. Han vill inte vara narren. Han vill vara kungen. Nu kommer pappa gris. Mamma Gris har berättat att du har en väldigt speciell gäst. Det är bara Lena, pappa. Är det säkert att det inte är någon mer, Greta? Det är någon mer! Kung Leo Lejon! Det är en ära att få träffa dig, Kung Leo. Pappa Gris låtsas att han kan se Kung Leo. Jag måste säga att det är en flott guldkrona du har. Ja, den är väldigt flott. Och han har sina finaste röda byxor. Åh, ja. Och sin blåa tröja. Dumma Greta. Leo har ingen blå tröja. Han har sin bästa gröna skjorta. Nå, den kanske är lite blågrön. Greta, Lena, era vänner är här. Gretas vänner har kommit. Och alla har de sina gummistövlar på sig. Ska vi hoppa i leriga pölar? Ja! Ska verkligen Leo hoppa i leriga pölar utan gummistövlar? Åh, det glömde jag! Leo ska också ha gummistövlar! Titta på Leo! Den håller fast duken. Vad är en duk för något? Ja, det påminner om papper. Passar för speciella målningar. Är det tandkräm? Nej, Greta. Det här är specialfärg för vuxna konstnärer. Så, och vilken färg ska jag börja med? Rött, tack! Varför just rött, Greta? För rött råkar vara min favoritfärg. Men först så måste vi måla himlen. Titta, vilken färg har himlen? Blå såklart! Alldeles rätt. Vi börjar med blått. Nu målar jag körsbärsträdet. Det behövs grönt till löven. Men du har ju ingen grön färg. Det gör inget. Om vi blandar blått med den gula färgen, ja då får vi grönt. Blandar man blått och gult blir det grönt. Oh. Vilka vackra gröna blad, va? Här gör jag lite gräs. Men det finns ju inga gräs.
här. Och vi har ju ingen brun färg. Man kan göra brunt. Vi blandar grönt med röd färg. Blandar man grönt och rött blir det brunt. Oh! Pappa Gris målar dit stammen och grenarna. Wow! Pappa, får jag måla körsbären? Klart att du får. Stoppa fingrarna i färgen och så tryck till på tavlan. En, två, tre. Jättefint. Nu är det Georgs tur. Vilken duktig konstnär du är, Georg. Bra. Nu är tavlan färdig. Hurra! Åh, det är ankorna. God dag, fru Anka. Vi målar en tavla. Ankorna traskar omkring i pappas färg. Schas! Schas! Fint på er, ankor! Schas på er! Schas! Kom inte i närheten av vår tavla! Oh! Hur funkar din lilla lastbil? Lilla lastbil? Min boxerbil här är ett alldeles utsökt arbetsfordon. Farfar, får jag åka med tåget? Ja, det väljer du själv, Hasse. Om du hellre läcker med tågen. Tack, farfar. Vi ses sen. Fru Kanin kommer körande i skolbussen. Och där till vänster ser vi några kullar och träd. Hejsan allihop! Hejsan Greta! Alla vännerna är med på bussen. Kan vi få åka med tåget? Jo, jag ger barnen en bildande liten busstur. Ger tåg också utbildning? Det kan du skriva upp att de gör. Räck upp händer, alla ni som helst vill åka med tåget. Ja, ja, ja! Och räck upp handen, alla ni som hellre vill stanna på bussen. Okej. Då får ni väl åka med tåget. Och jag följer efter tåget. Morfars lilla tåg låter tuff, tuff, tuff. Tuff, tuff, tuff. Tuff, tuff, tuff. Morfars lilla tåg låter tuff, tuff, tuff. Hela dagen lång. Värst var mycket lera. Det där vill jag inte fastna i. Vi kanske borde ta en annan väg. Det är ju bara en gyttjepöl. Kom igen, Gertrud. Det här klarar du. Kom igen, buss. Det här klarar du. Bussen fastnade i leran. Tusan. God dag, fru Kanin. Och hur står det till idag? Jag sitter lite fast. Kan du hjälpa mig? Absolut. Är lastbilen tillräckligt stark? Ja. Georg funderar. Och du får leka med alla mina leksaker. Nu funderar han ännu mer. Och när vi kommer hem får du leka med mina leksaker. Georg har tagit ett beslut. Vilken söt liten griskulting. Här kommer Katja Katt, Lena Lamm, Karin Kanin och Sonja Zebra. Hejsan! Varför sitter Georg i den där dockvagnen? Det är inte Georg. Det är en liten griskulting. Go, go. Men det är ju Georg. Georg är en låtsas griskulting. Ah. Är det en flicka eller en pojke? Det är en flicka. Nej. Georg vill inte vara en flickkulting. Okej, okay, det är en pojke. Jag har med mig kakor. Vill griskultingen ha en? Åh nej, han får inte äta kakor. Georg tycker om kakor. Han kanske kan få en kaka. Han är ju så duktig. Och så gullig. Han är väldigt rolig. Han är den bästa griskultingen som funnits. Den här leken gillar Georg. Här kommer moster Gris med lille Alexander. Wow, en riktig äkta lillkulting. Han är extremt gullig. Han är mycket sötare än Georg. Men oj då. Georg trivdes med att vara lillkultingen. Åh, Georg. Du kommer alltid att vara min lillkulting. Det är kanske dags för en ny lek. Ja, vad säger du om lite dinosauriejakt? Ah, vad läskigt!
Georg trivdes med att vara lillkulting, men han trivs bäst med att vara Georg. Mamma Gris, men du trampar ju inte. Förlåt pappa Gris, jag njöt för mycket av utsikten. Greta och hennes familj har nått till krönet på backen. Alla Gretas vänner är här. Hejsan Greta! Hejsan! Vi hade tänkt vi skulle ha en cykeltävling. Greta, skulle du också vilja vara med? Gärna! Men bara om vi ska cykla nerför. Okej! Greta och hennes vänner ska tävla nerför backen. Alla klara? Klara! Ni får starta när jag tutar i tutan. Så här. Wee! Pelle gör en tjuvstart. Stanna Pelle! Tävlingen har inte börjat än. Förlåt pappa Gris. Jag vill ju bara visa er att tutan, att den lät så här. Wee! Förlåt Pelle. Den här gången var det mitt fel. Nästa gång som jag tutar med tutan, då kan ni köra. Nu sa han väl kör. Jag tror det. Kör! Kör! Kom igen Greta. Men pappa, du har ju inte tutat i tutan. Det är Hasse hund som leder. Vänta på mig! Wee! Jag vann! Jättebra Greta! Ja, jag är väldigt bra på att cykla nedför. Det är dags för Gretas vänner att cykla hem. Hej då Greta! Hej! Dags för oss att cykla hem också. Mamma, jag är jättetrött. Allt det här cyklandet upp och ner i backar har gjort mig jättetrött i benen. Kan jag få cykla på er en cykel? Men var ska pappa Gris sitta? Pappa kan cykla på min cykel. Den är jätteskön. Ja, okej. Jag är kungen på slottet. Alla borgar behöver en flagga. Wow! De har en flagga. Vi behöver inte någon fånig flagga. Här kommer mormor Gris. Hej flickor, vill ni ha något kanske? En flagga tack. Och den måste vara finare än pojkarnas flagga. Jag ska göra mitt bästa. Jag är kung här på slottet. Hoho, alla borgar behöver en telefon. Håll den här. Håll snöret rakt och fint så kan ni prata med pojkarna. Men vi vill inte prata med pojkarna. Och vi vill inte prata med tjejerna. Den här klänningen blir en fin flagga. Stort tack, mormor! Den är inte lika fin som pojkarnas flagga. Jag hade velat vara i slottet. Fagra prinsessor, de bor alltid i fina slott. Om jag var en fager prinsessa så hade jag bott i en träkoja. Får vi hälsa på er? Snälla! Bara om ni säger ert slott är bäst. Ja, det är ju bäst. Jag stannar här i min träkoja. Jag älskar slottet. Aj då. Nu regnar det och slottet har inget tak. Vi går bort till träkojan. Nej, jag kommer aldrig lämna det här slottet. Hej allihopa! Hej Greta! Har du fått brevet om mitt kalas? Ja, och jag har skrivit ett svar till dig. Åh, toppen! Åh jösses, vad många brev det var idag! Och det här brevet är från mig. Det är mycket, mycket viktigt. Är det till mig? Får jag öppna det nu? Det är till dig Sonja. Men vi måste dela ut det innan du kan öppna det. Det är så posten fungerar. Åh. Och det är så många brev att dela ut idag. Så det är bäst att sätta igång. Får Georg och jag också följa med? Hoppa in Greta och Georg. Vi ses snart. Greta och Georg ska hjälpa herr Zebra att dela ut post.
Det här är Sonja Zebras hus. Det här brevet är till fröken Sonja Zebra. Fröken Sonja Zebra. Sonja Zebra. Sonja Zebra. Sonja Zebra. Oh, alla brevet till Sonja. Det där är mitt brev. Får jag dela ut det? Självklart. Greta tycker det är jättekul att dela ut brev. Mamma, titta! Alla de här breven är till mig. Åh, fantastiskt. Kan du läsa dem, mamma? Hej Sonja, jag vill gärna komma på ditt kalas. Från Hasse Hund. Lena Lam kommer också på ditt kalas. Och Karin, Pelle, Emily, Katja, alla kommer på ditt kalas. Och det här brevet är från mig. Det står, vi kommer gärna på ditt kalas. Puss och kram, Greta och Georg. Nu har alla kommit till Sonjas kalas. Håll dig nära, Sonja.